men då så. Nice. Nu är han med in. Man är in igen. Ja, gött. Perfekt. Alla här. Fan, nu är katten slut med helvete. Nu är det nervös. Vad händer? Oh, är det formation? Okej. Okay. Nu är det formation. Du går på toa, ja. Jag måste ändra min bil så att det är någon annan. Knut, kör hårdare. Får man köra formation? Knut, hur? Vad är strategin här? Ja. Det kommer du se i slutet inget av racet. Sån Albon, köra hard hela hela racet. One stint, one stint. Snubben gör en Verstappen och kan man? Kan man köra 20 varv på hårda? Här kommer det nog fan racet runt på hårda. Jag ska ta fastest lap. Kommer aldrig hända, men jag kan ju prova. Ja, det tycker jag. Men du fick inte ändra setupen dock. Hur länge Ludde är med så kan du nog ge upp det. Nej! Det är inte så här. Det är glad över det. Var ni redo då? Det var för att snacka upp till det. Fan! Nej! En till här! Nej, vad hände? Va? Leif och Fors lämnar. Jo, nu är jag i någon lobby. Du får titta på Johan Pinnar. Men du borde nog kunna komma tillbaka till din AI. Borde köra din bil. Vad hände? Ja. Gopan är jävligt snabb på inviten här. Jag hann inte. Jag hittade ditt namn, men jag hann inte trycka. Man borde väl... Kör vi eller? Vi kör. Vi kör. Vad händer? Din AI startar. Jag är i en lobby helt själv. Ja, du kommer få en invite okay, strax efter starten. I safety-bilen så får du en invite. Jaha, det blev inte en så bra start som förra gången då. Fan, vem fan åkte in i mig? Vad fan? Nu får du en invite. Nu kommer du kunna få en invite. Men kör om då, jag har alltid gabel. Okej. Jag ska köra om dig. Nej. Jag ska köra om Knut. Nej, nu är det rätt igen. Ja, nu är det rätt. Fan, nej, nu stämmer. Det där var ju helt roligt. Jag kan skicka invite när som helst. Nej, varsågod. Jag låter Ejan köra det här. Ja, pausa nu allihopa. Jag skulle köra om Knut. Och låt Ejan köra. Blixten lämna. Ja, men jag kraschar. Det är en jävla kaos. Ja, helvete. Är vi i cup safety car redan alltså? Nej. Nej. Men kan man pausa ändå nu? Ja, den är, vi kör ju jättetätt. Ja. Då pausar jag. Mm. Vad hände, Blixten? Ja. Alltså, kraschar någon ut helt dåligt. Okej, okay, nu är jag spectator. Ja, då hittar du dig själv och take control. Går det under safety car då? Det kan vara så att du behöver vänta till efter safety car. Jag tror det. För om jag trycker på option så är det ingenting om det som vanlig spectator. Så. Hur kollar du placeringarna sådär? Pausa och gå in i race director. Okej. Jag vågar inte trycka på saker. Om du pausar så... Okej. Så är det lugnt sen. Ändå 15:e plats för... Noan, pittar. Jag ska dra, hejdå. Hej då. Hej då. Var det en race eller? Nej. Nej. Kör fort som fan framme. Ja, det går fort som fan gör det. Ja, ingen delta. Ja, fort ni kör. Är det ingen delta? Ja, ingen delta. Ja, ingen delta. Ja, ingen delta. Men AN, det kommer vara fälg kvar och stanna färdig. Kör på blått. Ja. Skulle ju rekommendera nu när vi är i kapp att alla går in i AI så att vi inte får några jävla incidenter. Den håller ju däcken varma åt oss om man pausar. Är jag med och leder Sefaringen framför mig nu? Aj. Om du inte ser någon framför dig, då bör du vara först. Här då, jag var med i ett led. Men det med jävla race, alltså den här pausmenyn låg för alla bilar. Nu ser jag massa bilar. Vi ska inte spara en sån här 90 sen. Åh, oh, fy fan. Ja. Vem är det som åker runt på raksträckan och värmer däcken? AIN gör det nu. AIN har lite udda så att göra det. Han svänger fullt in typ en millisekund bara. Ja. Mm. Men de är varma när du kommer ut i alla fall. Ja, det är nice. Varm och skönt när bilen. Oh, är det race nu? Nej. Vi har haft bra start här. Det var flera som pittade, så det är väl de som måste komma ikapp. Mm. Här går det sakta under hotellet nu.
Eller folk som pillar. De här spängarna går så sakta i alla fall. Det är värre när man kör vanliga varv. Vi behöver inte pitta nu. Det kommer bli flera safety cars. Det är AI som gör åt det. Det är AI, precis. Tips är att hoppa ur AI om ni inte vill pitta av misstag. Mm. När den precis, passerar pitten. Oh, jävlar, du körde min bil och en annan bil. Min också. Så vad i helvete? Där var mitt fel. Oj. Vad hände där egentligen? Var det många som kraschade? Jag gick ut för att undvika pitten. Och så är ute. Och så var Ulof så tvärnitade precis. Jag hann inte. Tappade jag vingen. Och sen genade jag över för att hinna in i pitten. Sorry. Fan vad less man blir. Det var det som hände igår. Eller förra racet med sist. Och swishade kurser sen. Sorry. Utdrar jag så tvärnitade någon framför. Jaja. Tog ut exet och kurser. Men alltså det är andra racet. Det är mycket man får köra. Skopan har med hög sannolikhet fått en swish i fickan. Sorry. Hinner man gå och pissa? Det är en bra TikTok. Det här har man övat hela dagen. Ja, det är en jävla content-brus. Alltså, det är det enda man kan säga. Tänk bara på det i bakgrunden. Det blir ingen mer omstartla. Det är kört. Nej, det är ingen mer omstartla. Det bara ramlar in likes efter det här. Fy fan. På förekommande anledning så kommer jag bjuda in alla på en ny serie sen. Jag skapar inte på mig. Sam. Det kommer heta... Fuck Skopan Race League. Ja, nu är det dags, grabbar. Kan man gå ut och dra i? Ja, nu kan fan Skopan DNF. Jag hoppas jag kan trycka take control. Jag tappar bara framvingen, tyvärr. Men jag vet inte, det kändes som det var någonting mer som hände. För jag tror inte att jag slog i så hårt. Det small mycket grejer i alla fall. Ja, jag small i någon. Sen så vet jag inte vad som händer mer. Vi får kolla på det i brisen. Jag gillar inte safety car vill starta alltså, för det är så jävla trångt tycker jag. Kan jag få trycka take control eller? Nej, det är inte. Han är gud, han tar det till. Han tar det till. Han vill ha det till, va? Skopan ställde ju till det så det vart det till. Nej. Han fick skopas till. Ja. Nej, jag fick åka 3 varv bakom safety car i alla fall. Det är alltid kul. Mm. Nu har han släckt, va? Ja, men den är en AI som tog ut mig själv. Skopan, sänkte du från increase i standard, eller vad kör du? Ja. Mm. Ja. Kanske vi får en i slutet också. Var det någon här som satte i mycket mindre fuel, eller? Nej, jag har fan hur mycket fuel som helst. Ja, jag tänkte dra... Men nu är Stelsjö AI. Det var nära bakom mig. Han har disconnectat, alltså, tror jag. Jag kan inte trycka take control än. Alltså, jag blev utkickad ur labben. Här kör vi väldigt sakta. Förut. Eller nu... Jag vet inte, min AI kör bara sakta. Jag har inte kontroll överhuvudtaget. Jag var inte vanlig spectator. Du ska kunna hitta dig själv nu och ta över om... Ja, när du har passerat mållinjen kanske. Ja, men... Take control of vi. Ta ut en till, sorry. Hallå, det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Ja, nu åker min in i depån. Och jag fick upp take control när den åkte in. Fast jag får ta... Ja, kan han döda Hugo? Nej, men alltså, vad håller du på med? Det är virtuellt. Kan jag få trycka take control eller? Ja då, nu ska du kunna göra det. Ja, jag borde... Nu kan jag. Stopp, det försvann det nu. Ja, herregud. Ja, det... Ja, det här var ju inte mitt vackraste race kanske. Är du skåpen? Nej, jag lever. Jag har grön bil. Han klarar ju dig! Du dödar någon annan. Jag har tagit ut 3 personer nu, tror jag. Och någonting har ju min AI gjort. Jag har skadat frontvingen. Lite grann. Risk är att jag var inblandad i det där också. Jag tror att det var det som började. Det var så det började. Ja, alltså jag dog ju av att du tvärnitar. Stelsjös AI tvärnitar. Min AI kör in i honom. Hallå, ja, delta plus 1 minut och 22 sekunder. Ja. Du är ju på en kill streak i alla fall. Ja, fan. Jag stänger av streamen, tror jag. Var noga nu med att delta... Nu avslutas
Nu avslutar den. Nu åker vi. Kuken. Fick jag en DT. Oh shit. Okay. Jag hatar track limits. Där kommer du få straffen hos Mos. Du får inte köra om innan start på mål. Jo, det var virtual. Det får man. Aha. Det var bara okay. På full du inte får. Nice, två lila sektorer. Ingen att köra riktigt. Vi kör samma divebomb som han gjorde. Nu är jag med dig, Håkan, sorry. Ja, Nosmos körde över mig i kurvan. Ja, han bombade mig så det bara visslade om det. Oj, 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 sorry. Jag bromsade i omgångar där, det vart inget bra. Jag hoppade på curbsen, det var inte meningen. Jag kör om då, helvete. Båda två! Är ni goda eller? Vad fan? Åh, det är ett vänt! Kommer du på innerskogen? Ja. Oj jävlar, hur hanterar man det här? Ja. Brilliant, nice move. Keep going. Jag testar att köra in i någon. Nej då, jag tycker... Nej, funkar fan, så det där var spännande det! Jag kan bara sluta i tårar. Alltså jag ligger så nära dig. Alltså, det var en jävla DT, vet du. Tårar jag. Åh jävlar, vilken sladd jag fick! Nej, wow! Jing! Oj, jag är tillbaka. Åh, det var en skopa. Nej, jag kom inte om med. Sorry. Skopan, att vi klarar oss där alltså. Det är en bil framför mig här, så jag kommer inte ut ur pitten. Förlåt för alla. Nej, nu försvann det. Ja, sorry, jag hörde inte. Nej, jag höll på att döda dig också där, jag tvärnita, sorry. Ja, nej. Det var någon bakom dig som strök med, va? Ja. Så det var väl min initiering på den där bromsen igen då. Ja, jag var tvungen att pallnita framför skopan där, för det var två bilar som fick svärs att köra fan biljard framför mig. Bara flög. Vem var det som fick spin framför mig? Jag bromsade för hårt så att min bil ställde upp sig lite grann. Fy fan. Och sen var det som körde in i mig och sen så vart det dåligt. Jag låg nära, vad ska jag säga? Åh, nej. Ja. Det är kul att se det i en repris. Alltså, min fan. Vad säger ni om God Mode till starten sen? Fan. Nästa säsong. Ja, det finns ju. Första varvet Ghost. Utan collisions. Ja, nej. Ghosta hela racer bara. Ja. Ah, sorry. Det är som att köra vetter online lobby så alltså, man kommer inte ur helskinnad alltså. Men vi är ovana det här nu. Det är nytt för oss att ha så många. Men grejen online-lobby så här, ligger du etta, då kommer du bli divebombad. Alltså det kommer någon som typ ligger sist och bara ska ha ihjäl det liksom så här. Så måste man köra med ghosting alltså. Ja, Görra gjorde det på mig. Ja, nu är jag tvungen att byta frontvinge här. Men det är ändå under safeguard, det gör inget. Ja. Jag letar mer på AI än på mig själv under safeguard. Har vi tagit alla nu eller? Finns det någon safety car kvar? Tre är vi på. Kommer inte ens i kapp. Andra blir det va? Eller? För du fick en virtual däremellan. Ja, men de räknas inte mot safety car kappen. Här är det nummer två. Det kan bli en till. Jävlar, vad fan gör min AI? Han skulle ut i däckskyltarna och köra. Så är det, så skopan kanske låg bakom mig. Nej, jag sitter och kollar race director. Min AI bara svängde ut. Utanför banan och körde sönder de här Pirelli-skyltarna som står många meter kvar. Fan, nu ligger jag sist. Shit. Eller jag ligger på 14:e plats och sen är DNF bakom. Så... Det är poäng det. Ja, då är inte grabbar. Det är mitt tips. Ja. Det var som skopas för igår. Alltså bara att ta sig mål är ju mycket poäng. Alltså. Ja, man fick ju försöka komma så långt så. Sorry. Nej, det är lugnt.
Det kommer jämna ut sig. Ja. Ja, ja, alltså du vet ju vad som väntar i början. Ja, jag känner, alltså, jag känner. Första kurvan. Bromsa inte för långt till vänster bara. Den där swish bountyn vart billig helt plötsligt. Japp. Är alla i ledet eller någon som... Jag tror det. Nej, jag är i ledet. Ska man trycka på AI eller? Ja, paus. Bara pausa så tar AI över. Man kan ju, man kan trycka bort pausen också precis innan depåingången så att bilen går in i onödan. Vad säger du, Skopa? Ja, det kan man göra. Men då är det viktigt att man inte bara tvärnitar som när man dödar folk. Där kommer det. Oj, det var någon som smällde i färsking där. Va? Jag såg inte. Min AI. Ja. Jag bytte till den första gjorde och smällde där bak. Det är kul. Oh. Så jävligt pissnödig. Det går inte nu, va? Du hinner. Det är 2 centimeter till här. Jag vill bara pausa så går och pissa. Ja, pausa. Jag ligger ju sist, så det gör, jag är ju inte i vägen för någon. AI kommer ju köra åt dig. Nu är det dags. Sluta över. Nej, det är ett till. Det är ett par till. Vem tror ni går in i pitten nu då? Kan man det? Och böjk in i pitten för att ni har pittat till. Nej, combat. Nu fick jag en plats då, det är bra. Tack, tack, tack. Combat kommer komma som en jävla missil alltså. Ja. På sista plats. Men kommer Massi vänta nu på att en bil långt bak ska komma ikapp? Nej, inte när broadcaster har börjat. Okay. Halva racet är klart. Den kommer komma ikapp automatiskt. Jag gjorde nog ett varv till två. Halva racet bakom safety car. Ja, jag kör 10 varv tydligen. Mm. Det är fan vad tråkigt. Kommer inte behöva pitstoppa för fan. Ett varv manuellt tror jag. Fan knappt alltså. Vi kanske ska köra decreased safety car. Det blir ändå max. Nu börjar sprinten. Ja, precis. Jag bara hålla full gas. Fan, jag gillar inte safety car om starten. Helt av det här racet har ju varit safety car. Alltså, glöm inte bara full gas allihopa nu då. Alltså, vi borde ju köra no collision egentligen. Eller så att man inte kan få damage. Kan köra timing. Värsta är ju nu första böjan. Nu bromsar vi allihopa. Jag låter dig gärna köra. Electrocat, hoppa ur AI. Jag kan inte då. Vad vet du? Jag möter då. Kom alla smygande. Varför åker vi inte? Nu va? Nu är vi igång. Nej! Okej, clear! Här är skopan. Oh, jävlar! Sorry! Alltså, curbsen är taskiga det här i. Ja, fan! Åh, fucking... Åh, jävlar! Vad hände där? Vem där? Det där var dyrt. Ja, men min bromsknapp funkar ju fan. Ja, det är väl bara att åka in i depån. Klarar du dig, Håkan? Alltså. Ja, jag har skador över hela bilen. Vad händer med den? Det där skulle jag vilja se det. Sorry. Det är helt sjukt att du klarar det. Ja, det var ju... Men alltså min bromsknapp pajar helt alltså. Kör in i en vägg på djupet. Han sitter och rabblar allt som är trasigt på bilen nu. Nej, men det är bara en grej. Ja, det är väldigt mycket. Håkan, vad är trasigt på din bil då? Ska vi se. Nej, det är bara sidoskapsen och bottenplattan. Ja, men det är klart man typ av. Ja. Det sitter ändå liksom. Nej. Nej, det går inte att svänga med den jävla bilen nu. Shit. Jag skulle ha pittat, jag. Den understiger in i det på! Ja, du är snabbare med oss. Du får ta in den där.
Den nya sops också. Det är ju... Ja. Fartruven är helt vansinnig. Ja. Jag vet inte, jag fick använda soft av någon anledning fast jag hade möjlighet att få nya. Jag vet inte riktigt vad som hände. Använde upp alla i kvalet. Oj, oj, oj. Vi sa att det var ingen annan gått kvalet. Oh man. Lever, skupan. Jag lever. Jag är oskyldig. Men, bilen kan du inte slatta sönder? Vad har hänt efter chikanen? Ja, det är jag som stod på fel håll. Uh-huh. Det var lite varmt i bakdäcken. Ja. Uh-huh. Det är nog grönflagg där nu, så jag är bara gassad vidare. Va? Men jag åkte in i depå, men jag fortfarande inte... Ja, det är helt... Jag sa aldrig att... Jag tryckte aldrig box i släp heller. Jag tänkte åka in i depå och ta min drive for penalty, men ja... Så fan byta upp. Ah, fan. Ingen grepp i läckarna. Nu har man en ny vinge, nu blir man farlig. Hur var det, var färsken? Du var med i striden, eller? Mm. Ja. Oh, vilken upplåsning. Det är så mycket gult på bilen nu. Jag vet inte vad det betyder riktigt. Gissning kanske du har. Ja. Det är guld. Ja, guld för att det. Färgat av sig. Färgat av sig. Ska det vara skopan, kanske? Ja, skopan spelar ju. Jag har varit där och kletat lite. Okay, well done. That's three clean laps in a row. Beautiful stuff. Keep it going. Ja. Men nu gäller det att hålla i. Jag måste gå i fatt i andra här. Okej, push. Nej. No. Okay, we lost the position. Try to keep focus. Thank you.
Ja men gud, aj aj aj. Himla marbles. De är inga roliga. Jaha. Till sjö, vi har ingen deras va? Ja, om någon anledning så har jag inte det. Men det var ja, väl då, precis fan, efter... Ja, det var nog fan precis alltså. Detection zone. Ja, mina bakdäck. Hey, well done on keeping the cooking. Good stuff. You know what they say? Consistency is half the battle, isn't it? Är denna bilen? Ja, du måste ha ganska varma däck eftersom de här jävla chikanerna här. Vad gjorde du, Emil? Vadå? Jag tog i kapp på det så mycket. Nej, du gick om någon. Jaha. Det var inte du som var framför mig längre. Nej. Jag har inga RS. Helvete vad alla fokuserar nu. Det syns nu helt plötsligt. Måste ändå ge det till dig där, du är fan clean racing där alltså. Live-bombar mig då. Jävlar. Oj, oj, oj. Oj. Fy fan vad fort du kommer där bak. Vem var det som pratade? Var det Håkan? Ja. Nu blir det spännande. Nej, vad gör jag? Förlåt. Nej, det blir inte så spännande. Jag har inga däck och det smör. Oj. Oj. Här är det. Solin. Okay, clear. It's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. Nice. Men jag säger som när jag låg och fightades med Combat förra gången. Jag släpper förbi den när du syr till, bara vi inte kraschar med varandra. Ah, gud, den här bilen understyr! Oj, nu gör jag som dig! Lura ut mig, tänkte ligga bakom dig och ta dig efter de här kurvorna. Brilliant! Tacka, tacka! Nej, spännande att kolla på det. Ah, den här bilen understyr, jag kommer... Jag har svårt att tappa någon nameplate det sista huvudan tror jag. Jag har en hel framvinge men allt annat är gul. Helt sjukt. Det är väl ändå du behöver eller? Ja. Jävlar. Men jag har röda däck i alla fall. Ja, det kommer faktiskt. Det är ett reset skott.
Alltså jag är så försiktig, jag vill verkligen inte snurra ur alltså. När börjar nästa säsong? Tisdag. Ja, ah, okej. Okay. Ah, just det är ju... Då kan jag tyvärr inte medverka. För då jobbar jag. Jo, heller. Jag är också det, så jag kan inte med varken tisdag eller torsdag. Nej, inte jag heller. Väl varannan vecka, eller? Ja. Trinna hela jävla säsongen ändå. Ja, vad tråkigt. Fight nu för färsking. Ja, farlig fight. Jag måste ju om och göra den här röntgen, eller va? Ja, jag... Hallå min för någonting är orange. Ja. Vem är det som behöver öppna sin mikro? Kanske en sån här Tamagotchi som behöver mat nu. Matat för Tamagotchi. Nu är det sista varvet, grabbar. Ni är tre personer slåss. Oj, oj, oj. Kan du gå ut och spektata skopan, eller? Fuck you. Tänk på contenten för fan. Nej. Men han har gjort samma sak. Fyra över race. Nej. Jim. Fyra gånger för rad. Nu låg i alla fall. Nu låg i alla fall inte fyra eller någonting som jag gjort de andra tre. Nej, nej, men mycket poäng nu ändå. Ja, men jag har inte varit med den här säsongen, så det gör inte så jävla mycket. Det är bara de fyra sista racen jag varit med. Jag siktar på nästa. Ja, exakt. Samma här. Det var mitt första, så att... Hakan, så går det. Nej, jag har inget! Vad fan? Jag åkte igenom dig. Du ghostade precis i sista sekund. Oh, bilen. Jävla. Aj, aj, aj. Kolla. Alltså, man. Orkar inte. Ludde. Du skulle pitstoppa tidigt. Ja, det gjorde jag bort med. Åh, den jävla pennat. Det är fan... Det är lugnt, bara ta dig i mål nu Håkan. Mycket poäng. Oh, snäck. Utmana livet. Håkan, ta dig i mål. Zoom. Men fan, var jag fightades med där sista? Det var vad fan riktigt nice var det. Ja, men den bjuder vi fan. Fy fan. Ja, jag måste kolla repriser på vad som hände innan med smäll. Det var någon jävla in i första hårpinnan. Att min bakvinge klarar sig, det är helt sjukt. Mm. Men kul, då får vi tagga för nästa säsong. Mm. Men, det gick väl lugnt att ställa till med tanke på att vara full grid med. Ja, det var mycket lugnare än jag inte var med. Jag klarar inte, så jag vet inte hur bra det är. Full grid. Men det var bara hälften som kom i mål. Du har en virtuell safety car i slutet, va? Mm.
Vi hade ju en rätt bra fight. Vi hade en rätt bra fight där. Ja, jo, vi hade en fight till slut, så tappade jag en plate och sen vann du den. Du körde lite för hett in under hotellet. Ja, du vet. Det... Aha, den här. Mm, tack för den här säsongen då. Bra jobb. Ja, bra. GG.